Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till en till del på Republic Commando. Och vi står inför lite krig här kan man säga. Och där är en sån och där är en sån. Då har vi två stycken att stänga ner. Åh, det här kommer inte gå bra känns som. Vad är det här? Kan jag... Är det typ någon bomb eller någonting? Nej, ingen aning. Men jag får skynda mig i alla fall. En droidica! Det är en kanon! Det är skitbra. Då kan jag bara... Sätt i kanonen! Sätt i kanonen! Nu är det bara att spöa den här skiten. Kom igen! Kom igen! Bra. Okej, då var den död. Nu var döda de här. Om jag säger åt en att fixa den där. Och så gör jag den här själv. Det blir nog bra. Kom igen. Så jag täcker dig min vän. Okej, han dog visst. Han skulle fixa den. Det var ju väldigt bra. Okej, du fixar det. Han fixar allting. Okej, nu gör han den där. Nu måste jag bara täcka honom. Kom igen. Fixa den där saken. Shit. Måste undvika att skjuta på min vän bara. Kom igen, ner där i små Dubai där. Nu är det bara skita den där uppe sen. Nu är det bara... Kom igen. Sådär. Nu spränger vi. Haha. Det var en. Nej, sätt dig. Okej. Nu är det bara... nu måste du göra den med. Finns det kanon där borta med? Jag måste kolla det. Jag har en sån med. Gött. Oj, shit. Det måste finnas en kanon. Finns det en kanon? Det måste. Det här kommer inte gå så bra. Om du går dit. Är det en till droidica? Shit. Vad ska jag göra? Kommer dö. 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 Det här är så svårt. Shit. Nu är alla döda med. Nej. Jag måste reviva mina kompisar. Vi börjar med dig. Kom igen. Du klarar det. Du måste bara hålla ut. Okej. Jag går och sätter mina kanoner ner för den var ganska bra. Kom igen. Dö. Dö, den sketna droid. Så. Kom igen. Okej. Om jag bara kan... Man kunde spränga den där med. Här är en till. Hur många finns det egentligen? Skynda dig. Du är min vän, du får täcka mig så länge. Eller någonting. Om man kan det. Men inte säkert. Vad händer? Håller på att knifea mig. What the heck? En battle droid som knifea mig. Det har aldrig varit med om i hela mitt liv. Dö. Det är dem jag måste ta sönder. För annars kommer det bara fler hela tiden. Okej. Den här måste jag göra. Okej. Skynda dig. Det ringer där mitt i. Det var ju väldigt bra. Kom igen. 30 sekunder. Det är hur mycket som helst. Shit, det här är inte bra. Shit. Men de verkar inte skjuta på mig så jag dör. Det är bra. Okej, nu dör jag lite här. Men gud vad det ringer. Förlåt om ni hörde det där. Det var inte meningen. Skynda dig. Gud vad dåliga de är på att träffa mig. Så. Nu måste jag bara döda de här. Sätt dig. Okej. Oj, shit! Vad han skjuter! Jag tror jag har hittat deras svaga punkt, de här. Man skjuter i mitten där. Det har inte jag tänkt på tidigare. Det kanske är liksom deras svaga punkt, som sagt. Dö! Daj!
Daj! Okej. Okay. Jag måste fortfarande ta sönder den här. Dö! Okej, jag måste... Den där borta då. Inte till Droidica! Har jag inget starkare vapen? Sniper har jag. Just det, var Droidica som dog på en gång med sniper. Det glömde jag. Kom igen! Nej! Jag skulle inte gått nära den. Nu måste jag göra om allting. Gud vad jobbigt. Okej, nu vet jag vad jag ska göra i alla fall. Oj, shit. Är det någon checkpoint här eller vad var det? Det var en checkpoint, okej. Nu tar vi min sniper. Och så skjuter vi. Där! Nu dör den på ett skott nästan. Okej. Är det inte det jag ska göra? Jag måste bara göra det här, okej. Okej, det fixar vi, tänk om jag klarar det här, då blir jag så himla glad. Då ska jag hoppa upp och sätta en pannkaka i taket eller någonting, jag vet inte. Gud, jag syns det pannkaka nu bara för jag sa det. Ja, alltså jag lyssnar inte på vad han säger, om ni gör det kan ju ni typ säga vad han säger, om det är något viktigt. Jag tror inte det. Okej, nu är det bara att spränga. Hej! Så. Oj, shit. Varför är jag sådana då? Och det var en till sån. Om jag bara kan... Om man siktar så blir det starkare på något sätt. Ja, jag ska. Snälla, lugna ner dig. Oj, shit, vad mycket de dog. Det här är... De dör ju nästan på ett skott de använderna. Men gud, vad många sådana det kommer. Hur kan den spana? Det är ju inte ens en enda spana här. Shit. Okej, jag kan reviva dig då. Så kan typ du... inte vet jag. Hjälpa mig med någonting. Där igen, okej. Okay. Om du går dit... Så sätter jag mig i turreten. turreten funkar lite som ett skydd. Typ. Känns som. Oj, shit. Han behöver hjälp. Åh, gud. Jag har ingen sniper kvar eller? Jo, då. Typ. Inte. Du är ganska säker här bakom i alla fall. Okej, nu är det bara att svänga här. Hej. Haha. Hur många är det kvar nu? Behöver bara döda dem här nu. Hoppas det, då har det varit riktigt gutt. Dö! Okej. Lite till. Sådär. Oh, nothing, bitch! Haha. Oh, shit, en till droidica. Hur många finns det? Jag blir galen. Jag blir riktigt galen. Men, finns det inga sniperskott till? Här är sådana, men vad är det för någonting? Är det... Ingen aning. Oj, shit. Recall and revive. Tack så mycket, röda gubben. Okej. Jag har ju andra bomber, men jag vet inte riktigt vad de gör. Kasta en sån, se. En grön. Men. Ja. Det är typ en sån här sticky då. Gud vad gött. Kan jag bara liksom. Haha. Så gör vi. Kan jag sitta i den? Säg att jag kan sitta i den. Gud vad gött det. Kan jag det? Gud vad gött. Haha. Nu jävlar. Titta här. Det här är mitt ride. Okej, man kunde tydligen inte åka, men det är lugnt. Jag kanske ska hit. Okej. Ska jag reviva er först då, så kan vi gå under dag sen. Är det någon fiende kvar förresten? Jag vet inte, men därför har vi det alla på. Okej, det är en droidica. Jag ska använda en sån här på den, så.
Dö! Dö! Varför sprängs den inte? Get on that lift. Var ligger den då? Är den här borta? Okej. Okay. Här. Okej. Okej. Nu känns det som att jag är på rätt spår här. Gud vad det skakar. Det är lite jordbävningar, känns det som lite. Varför haltar han för? Är han typ nästan död? Vad är det som låter? Säg inte att det är någon droidica här bara, då blir jag riktigt sådär ledsen. Inte men typ. Åh. Oh. Okej, det här känns inte bra. Vart ska jag? Where am I going to go? Oj shit, det var massa såna. Och en sån skit. Förlåt att jag sköt dig min vän. Gud, det skakar så jäkla mycket. Shields offline, är det bra eller dåligt? Det är nog enklare att döda dem när man har det. När man siktar på mellangärdet så att säga. Okej, nu är du han. Typ inte. Nu är du han. Var finns skott? Jag har bara pistolen. Här! Åh, gud vad gud med skott. Gud vad gud. Men vad är det här? Vad är det för någonting? Det är konstigt. Det måste vara någon bomb. Det måste vara de här bomberna då. Typ. Så. Kom igen. Det var en. Nej, skaka. Varför måste det skaka för? Gud vad jobbigt det är. Och den kunde jag dött på ett skott tyckte jag. Så äntligen. Nu så är det inte så många kvar, lite, men inte så där farligt många. Gud, så kommer det flera borta. Naturligtvis. Ah! Skaka! Var det jordbävningar och sånt? Var det en droidica var där borta? Ja, det var det. Den kan vi ta. Dö! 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 Shit. nu var snipen slut med. Det är ju perfekt. Det är ju helt perfekt. Tar de här aldrig slut, eller? Kommer hur många som helst. Dö! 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 Såna med. Skit! Bralla! Shit! Jag hatar såna. Det är synd att det ska skaka. Det hade varit enklare om det inte gjorde det. Nu är den sönder. Okej. Okej. Okej, vi tar en i taget här. Oj, shit, jag glömde rörelsen. Vi slänger sån här och ser vad den gör. Ingenting. Nähä. Förutom att den typ dödade droidiken. Så det är bra. Det kommer ju fler hela tiden. Tar de aldrig slut eller? Och nu kommer en sån skit med. Haha. Okej. Dö! Die, bitches! Shit, det är två stycken till och med. Jag gillar inte det här. Jag gillar inte det här alls. Och så är den slut med. Det är ju perfekt. Men jag tror jag hade lite fel. Det fanns ganska mycket skott här va? Ja, det gjorde det. Det är bra. Det är bra. Okej. Nu kör vi! Sluta skaka! Dö! Jag ska knifa dig tills du dör! Okej. Okay. Jag borde nog reviva mina vänner här. Det känns lite sådär. Det känns lite bra att göra. kom igen. Revive you. Så. Det kommer ännu fler borta. Hur många är det egentligen? Ah shit. Det här är orättvist helt enkelt. Dö. Okej, vi går fram här lite då.
Det känns som att vapnen blir starkare när man siktar. Jag vet inte, men det känns så. Jag kan nästan döda den där själv. Alltså. Sluta skaka! Jordbävningsskepp. Det är en kompis som är som håller på att ringa mig hela tiden samtidigt. Det känns lite så här. Gud vad många det är. Ja, vi bara gör så här. Haha. Alltså jag äger på knifen, måste ni erkänna. Oj shit, nu har jag lågt med liv. Nu har jag riktigt lågt med liv. Skölden, lägg upp skölden. Skölden, lilla vännen. Sådär. Dö! Snälla dö. Ännu fler! Jag blev ju helt... Hur långt håller det här på? Ställ dig där och skjut stället. Så kan du typ snipa lite om du vill. Kom igen. Nu kommer det ännu fler där borta. Alltså det här tar aldrig slut. Jag lovar. Hur länge? Skott. Det här är... Så. Ta lite sån här. Kan man bra ha. Jag blir helt galen. Hur länge håller det här på? Vad är det här för någonting? Det där timglaset? Jag kommer aldrig ihåg vad bomberna gör liksom. Vad kan du då han med? Det var en flashbang, okej. Dö! Nu är min sköld nästan borta. Inte. Men typ nästan. Dö! Så, tack. Nu är det... Såklart så är det ännu fler. Vilken överraskning. Ställ dig där och snipera. Ställ dig där och snipera. Så ska vi se att det går bra. Så. Tar vi sönder den där. Så. Tar vi sönder den där. Så, perfekt. Och du kan snipa lite på dem där. Så, perfekt. Så, perfekt. Och nu var en sån där med. Så, perfekt. Så. Det känns som att jag närmar mig utgången nu. Här är det naturligtvis massa fina med. Okej. Nu är det väl ändå. Vad jag hatade vi där. Kunde inte vara typ människor istället. Det hade i alla fall varit begränsat. Men det här är typ oändligt med fiender. RAS ship system. Okej, vad ska jag göra här då? Secure area. Ja, det är det jag försöker med, vet du. Det är det jag försöker med, vet du. Oj, shit, vad hände? Nu är jag här nere, det känns ju inte sådär jättesäkert. Upp. Vad händer? Jag har nog fast... Ja, okej. Bara liksom checkpointen var närheten här, för annars blir jag riktigt... Annars blir jag... Okej, det var här, okej. Men hallå? Men du kan ju inte ha en checkpoint där man sitter fast. Är du tossig eller här kan jag gå? Nej! Gud, vad störande det här är. Why are you doing this to me? Men du skämtar. Jag vill inte sitta fast. Shit. Va? Activate chips auto defenses. Jag kan ju inte göra någonting, jag sitter ju fast. Jag tror jag avrundar videon här faktiskt. Det jag kan säga vad här i alla fall, även om jag inte sitter fast. Men tack för att ni tittade. I nästa del så ska vi försöka... Jag ska se om jag inte kan typ gå tillbaka och sen typ köra om allting så att jag inte laggar liksom, så att det inte buggar sig. Nu är det många drider här. Men ni kan inte skjuta mig för jag ligger i ett laggläge. Förlåt, det kan ni visst. Men glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Så syns vi i del ingen aning. Så hej då!